Hej, Johan här. Frågar man medarbetare om vilken deras viktigaste informationskanal är, så svarar de alltid min närmaste chef. Det är därför du och 250 andra chefer är inbjudna till en workshop kring kommunikativt ledarskap. För att du ska få verktyg och en möjlighet att möta upp till de förväntningarna. Det här är inte en kurs, utan det är en workshop där du kommer att få konkreta kommunikationsverktyg. Men framförallt så kommer du få en möjlighet att tillsammans med andra kollegor ta emot, bryta ner och skapa kommunikation som leder till ett engagemang och en dialog med våra medarbetare. Eniro ska återigen bli ett tillväxtföretag. För att klara av den förflyttningen så har vi identifierat tre fokusområden. Marknadspositionen, kvaliteten och lönsam tillväxt. Det första fokusområdet är marknadspositionen. Vi måste veta vilka våra kärnkunder är, vilka kärnanvändare vi har och vi måste skapa ett mycket bättre varumärke för våra anställda. Både de befintliga anställda och de kommande anställda. Nästa fokusområde är kvalitet. Under lång tid har vi satsat mycket resurser på utveckling av produkter och tjänster. Nu gäller det att vi levererar alla dem med superb kvalitet. Och för övrigt allting vi gör internt i bolaget också. Allting måste levereras med superkvalitet. Det tredje fokusområdet är lönsam tillväxt. Lönsam tillväxt krävs för att vi ska skapa trygga jobb som är intressanta, utvecklande och ger karriärmöjligheter. Dessutom är lönsam tillväxt ett absolut måste för att kunna finansiera vår expansion. Det jag kräver av dig är att du visar engagemang under den här workshopen så att du tar till dig de kommunikationsverktyg som vi levererar men också lär dig hur du tar emot ett budskap, bryter ner det, kommunicerar, skapar engagemang och dialog med dina medarbetare. Du och ditt kommunikativa ledarskap är avgörande för att vi ska skapa det engagemang och den dialog med medarbetarna som vi behöver för att komma tillbaka till tillväxt. Ni kommer att ha kul. Det hade vi när vi gick igenom det här i mitt team. Det var hårt engagemang och vi använder redan nu många av de verktyg vi fick med oss. Lycka till nu!